Ja, hur gammal kände du dig när din gamla juniorkedjepolare Patrik Hörnqvist plötsligt var äldst i Tre Kronor? Ja, jag hörde det. Det var skrämmande att höra. Va? Nej, bra. Nu säger jag, åren går. Bengan var också bli gammal. Nej, men det var kul att se. De gjorde en enormt rolig turnering och rolig hockey. Och kul att se den här, vad ska man säga, nya generationen här. Raquel och Mika, alla de här gjorde ett bra jobb. Och ja, sen gjorde väl ledarstavet bra att få ihop det också. Så att, det var kul att se och väl värda guldet. Jag vet att du också läste i Expressen, Patrik Hörnqvist blev intervjuad och nämnde dig och Sidney Crosby i samma mening. Tyckte till och med att du var den som hade lagt finast passningen till honom. Hur glad blev du då? Ja, jag är stolt. Alltså. Nej, det var kul att höra. Sen är det en annan. Jag tar det med en nypa salt. Det var mer en rolig grej, tror jag. Så att Crosby, ja, alla vet ju vem Crosby är, så att, jag jämför mig inte riktigt med honom. Det var kul att bli nämnd i alla fall av Bengan, att han kommer ihåg en. Men du, en fantastisk lirare var du ju, och jag vet också att du tycker att någonting som borde bli bättre nu för tiden, man ska inte hålla på och tjata om att det var bättre förr, men det här att faktiskt lira mer som ung, inte bara de vanliga träningarna, utan ut på allmänheten så ha kul. Ja, eller absolut, jag prova på fotboll, hockey, innebandy, allt möjligt, alla möjliga sporter borde, ja, killar och tjejer tycker jag borde göra det, för framförallt, ja, du får bra speluppfattning och lek och, ja, lek och sånt, du får lär dig mycket och får bra känsla det också, så att mer av sånt. Från ishockey till att bli mäklare. Berätta, Fredrik, varför du har valt ditt nya jobb. Ja, varför? Nej, men jag satt med skolbänken och bestämt mig direkt efter karriären att jag skulle plugga 2 år på Malmö högskola och ja, har väl en vän till familjen som varit framgångsrik utan nacket, så att har väl inte riktigt provat på det känns det nu sen jag blev mäklare, utan vill jobba halvtid mest och vart hemma lite med familjen. Men nu kör vi igång eget då, ute på Nacka Värmdö, Lavas mäkleri med några tidigare kollegor, så att det blir en kul utmaning. Och